Jag kommer nu vädja till svenska folket idag att ha tålamod med det som nu följer, att öppna sina hjärtan för de mycket utsatta människor som vi nu ser runt om i världen, att minnas rapporteringen om hur människor nu avrättas därför att de påstås tillhöra fel religion, summariska avrättningar av kollektiv där det inte handlar om någon enskilds rätt och där man är helt försvarslös. Ur den typen av miljöer som nu människor flyr. En hel del av dem kommer att komma till Sverige. När stora tal, när många människor flyr på kort tid, då skapar det spänningar i det svenska samhället. Därför att då kommer väldigt många fler än vad vi egentligen har först planerat för. Och det leder till diskussioner hemma i Sverige om vad blir kostnaderna för detta, och jag kan redan säga att det kommer bli omfattande kostnader kopplat till de människor som nu redan kommer och kommer att komma de kommande åren. Men så pass omfattande att det kommer att lägga ytterligare restriktioner för vad som finns utrymme för offentligt finansiellt, och jag kommer vara helt rak och öppen med detta. Därför säger jag, vi lovar alltså inte nära nog någonting i den här valrörelsen. För det kommer inte finnas utrymme för det. Och jag häpnar lite, kan jag säga, över de löften jag noterar andra framställer. Och undrar vad de har för grund för att påstå att det finns det utrymme de säger. Jag kommer rakt ut idag säga att det finns inte. Nu ber jag svenska folket att ha tålamod med detta. Att känna solidaritet med en värld som ser ut som den gör. Och att vi behöver samla oss för att göra det de kommande åren. Jag kommer också säga till dem att i det långa loppet så skapar vi på det sättet en bättre värld. Därför dels så möjliggör vi faktiskt för människor att komma ifrån förtryck och död och elände. Dels har vi lärt oss, och det ska vi visa än en gång, att det är människor som sen kommer in i det svenska samhällslivet och bygger Sverige tillsammans med oss. Det är bara att se på de senaste årens utveckling. Jag sa att över 250 000 har fått jobb i Sverige. Den absoluta majoriteten av dem är födda i andra länder. Alltså en kraftig ökning av människor som är utrikesfödda som nu får jobb i Sverige. Och det kommer vara precis samma sak med de människor som nu flyr. Jag inser att en del av dem är traumatiserade och behöver hjälp och stöd. Det är hemska de har fått uppleva. Men människan har förmåga att komma tillbaks. Och möter man rätt attityd får man hjälp och stöd. Lär sig svenska språket, utbildning. Ja, då kan man sen också få jobb och vara med och bygga det svenska samhället och den frihet vi har här. Det är den prövning vi nu har framför oss. Den tänker jag begära stöd för idag.